På den här kartan kommer 100 spelare försöka överleva en zombieapokalyps. Kommer jag överleva eller kommer jag bli en zombie själv? Det är frågan. Då kör vi! Psst, cred till Duno och Olof som gjort detta eventet. Vi är grymma. Lycka till! Position och allt sånt här. Fan, det tar ju vi! Luftballong. Ja, lite bra grejer. Okej, okay, nice, hur är det med våra team här då? Okej, vi lutar som fan och så samlar vi upp oss den när vi kan. Ja, ganska mycket grejer faktiskt, måste jag säga. Ja, det finns en del. Alltså, det är så svårt att luta! Hur folk hinner föra. Va? Oh my god, du är här! Oh my god! Jag har medkit och grejer. Hej du, du! Tjena! Det går skitbra, jag har lite heliumballonger och sånt. Så jag kommer prata jätteroligt sen. Jag har bara fått så här dåliga loot. Ja. Jag har jättemycket kakor, jag är inte bra saker. Inte sådär loot kanske, men det går annars bra. En medkit. Hey, guys, var ska vi samlas någonstans då? Eller, fan gamba, lyssna inte på oss! Vi har en privat samtal här med den! Jag vet inte, sjukhuset kanske? Ja, okej, det stället ja. Jag har tyvärr folk som lyssnar med här. Så. Ska vi ta lyftkranen istället då? Ja, det går. Den är ganska nice. Jag håller på att leta efter kälter här. Jag har förstört er lite. Den var ganska nice. Har du? Man kan, jag har många röster i huvudet nu. Men, men du får lyssna på min röst. Ja, vi har lite många efter oss här. Ja, det klarar jag lyckat. Kakor, ska man ta den? Gott folk, alltså, 5 minuter har gått, ni har 15 minuter kvar, så skynda på och luta och förbereda planer och allt sånt där. Jag flyger runt fortfarande och snackar med folk och lite sånt där. Alltså, jag tänker typ tornet eller lyftkranen. Kom till till lyftkranen och hoppa in i cementtrucken. Cementtrucken? Ja, det är ett svårt ställe att ta sig in. Ja. Fan, jag har så mycket loot att det är sin. Jaha, måste man hoppa ovanifrån och sen ner? Åh, oh, jag gjorde det! Hej, hej! Cementbehållaren. Kör, plan! Alltså, tänk, detta sen med 200 spelare också. Jag ska bara sätta för normen så lägger jag tillbaka det. Vi kan alla skrika på honom samtidigt. Är det här en strategi som... Det är en väldigt bra strategi, Duno. Det här är spännande. Hej, Duno! Tjena! Det här stället finns inte. Nej. Tack, det här kommer bli en hotspot sen. Jag tror inte det är ja, så bra. Alltså det är sämst att alla är här. Hallå. Men hallå, jag vill typ hänga med er, för jag tror det är en dålig idé. Ja, jag med. Stick då, Marcus. Stick då. Ja, jag tänker sticka en tröja. Ja, ha det bra. Ja, får jag också följa med? Vi sticker någon annanstans. Hey guys, vet ni vart det är Emil och Max här? Adam, de är väl uppe i kranen, eller? Vi på kranen. Är de uppe i kranen? Okej, men vi hoppar upp i kranen. Ja, kranen. Det är reservplanen sen när zombiesarna kommer hit och tar över. Då drar en båten. Zombiesarna kan inte använda sin dash ända upp dit, va? Alltså, jag tror på det här. Men då kan vi klättra på stegen. Kan zombiesar klättra? I så fall är det här en väldigt dålig idé. Kolla här. Nej, men vi skjuter ju bara ner dem. Alltså, vi är typ 20 persar. Tiden gick, och det gick inte lång tid innan även Adamda hade lämnat oss. Så det var bara jag, Snurre och Lie kvar. Har du ingen bra låt att sjunga nu? Ska vi skriva en låt? Vi sitter här och försöker vara tyst i en cool zombie-apokalyps. Snurre, han är jäkligt schysst i en zombie-apokalyps. Gott folk, nu har speedningen börjat på riktigt, så nu får ni börja se upp. Jag tänker att vi kör igång med vår första supply drop på en gång. Och den kommer hamna någonstans i mitten av stan, så håll ögonen öppna så kanske ni får lite superloot här på en gång. Okej, nu börjar det ändå bli lite zombies här. Nu börjar jag få lite kritisk massa. Och du, det är väldigt läskigt, så vi måste vara tyst i denna zombie-apokalyps. Tusse! Hallå! Hallå! Vi är kvar här! Hallå, hur går det? Hur går det? Kom in dit, jag fan! Det är zombies där uppe! Det är zombies där uppe! What? Nej, det är inte alls zombies där uppe. Det är zombies som kommer nu! Det är zombies som kommer nu! Jag vet! Åh nej. Det är två stycken! Det är två zombies under oss! Nej! Ja. Är det? Ja. Men vi kan skjuta ner dem så fort vi är uppe. Här kommer det 1000 pers, hallå! Jag tänker, här är du kan få bli till en... Vem är det som springer efter? Och du kan få bli till en... Eller är det med team? Det måste vara något jättemegateam. Alla springer efter en zombie! Du, Adam har inte kommit tillbaka. Stämt att han bounty! Ja, Adam kommer aldrig tillbaka. Han lyser hela tiden nu. Va? Marcus lyser hela tiden. Gör han? Ja.
Gött. Han är glowing forever alltså. Om vi får en bounty då är vi körda. Vi sitter här och har det tyst. De står här och kollar ner på oss. Tror du att de är någonting eller? Hej! Tjena! Du är bounty ju. Ja, du, ja, du är fett glowing. Du är bounty. Det är ingen farlig person här va? Skydda nej, mig inte. Ifall det vore så. Skydda kranen att allt kost. Det är jättemycket folk här så skydda dig. Ja, det är bra, det är bra. Du har armé. Ha det så bra. Jaha, vad ska vi göra nu då? Vi chillar här i en eventkammare. Och tar en lugnt i en cementblandare. Oh. Vågar man gå upp dit och typ så här intervjua folk? Ja, nu är det jag, aldrig... jag håller ställningen här. Jag håller läget här. Klättra på vakten. Du gör det bra. Kämpa, kämpa. Yes. Carola News kommer här med ett reportage. Vad händer här? Uh-huh. Vi har Carola fått ett brev från Adam som säger att han är ensam på ett tak och behöver vår hjälp. What? Ja. Han är ensam? Ja. Okej, okay. Vad är planen? Planen är att vi ska hitta honom. Men de enda två personerna vi ser på tak, det ser inte ut att vara... Vad du, nu lyssnar ju! Ja, men jag tänkte bara meddela att eftersom ni inte har börjat gå så tänker jag lägga zombies på honom nu, så lycka till. Nej! Okej, vi går. Nej, vadå? Vart är han? Adam! Hallå! Vi måste ta honom! Men... Okej, vi hoppar ner! Let's go! Wow! Får Adam! Det är zombie där! Det är zombie där! Oh my god, det är zombie där! Donald! Rädda mig! Jag är omtålig! Jag är för ung för att dö! Jag är för snygg för att dö! Jag har för många lån att betala av för att va? Hallå! Ja, okej, okay, bra. Jag dödade han! Okay. Jag dödade en zombie! Vi måste dra vidare! Så vänta, jag har en zombie! Jag dödade en zombie! Jag tyckte att jag såg er vän borta vid Nöjesparken. Vid Nöjesparken? Okej, okay, vänta, det är svårt att komma över. Vi springer runt. Det är en zombie bakom oss! Nöjesparken, sa han. Ja, Nöjesparken. Vi ska rädda våran vän! Det är två zombies på ingång. Åh nej, vi... Wow, spring åt andra hållet! Han vill dö! Han vill dö! Det är massa zombies där! Ja, tjena hörni! Adam! Oh my god! Adam, vi räddar dig! Vi räddar dig! Ja, det är bra! Emils grupp kommer rädda mig först, så... Ja, vi räddar dig också! Men det kommer zombies i hela tiden! Zombies! Nej! Vi fick rädda er en lagmedlem! Rädda mig! Det är zombiesar överallt, spring! Rädda mig! Det här känns väldigt osäkert. Det är en trappa. Kan man gå upp i tornet där? Vänta, Emils team här nu igen. De ska alltid förstöra det här teamet alltså. Hej. Hörrni, vi har satt upp oss själva för disaster här alltså. Alla zombies kommer samlas här nere. Ja, men då kan vi ju bara flyga med ballonger, för det har jag alla, eller? Nej. Ja då, jag har en ballong, jag lovar. Ja. Så, och så sjunger vi våran nationalsång, Slice. Du gamla, du äggen, na. Är det någon som kollar så inte zombies kommer? Marcus. Kommer zombies nu. Åh, hej. Vänta, kom upp här ska vi. Vänta, jag kan inte komma ut. Ni har fått ett nytt meddelande här. Vad har vi? Ja, det är någon som puttar ner. Alltså, men jag inputtar inte lever ju, guys. Hallå. Vadå, Olof skriver att vi suger? Men vad? Det här kan vi inte ta. Ja, fan, han säger då får vi leta efter Olof då. Ja, jag gissar. Då går vi väl ner igen då. Ja, okej. Alla hoppar ner. Det är zombies här nere. Ja, shit. Då har jag sagt det innan. Oh my god. Olof gav ett nytt meddelande, men det kommer ni inte få. Va? Men vadå? Hallå, vart är han då, den jäveln? Det är jättemånga zombies där borta. Alltså, det är, ja. Man blir ju ganska stort target när man... Spring! Det står folk typ där vid fönstren och grejer. Det var jätte... Zombie alls bakom, zombie alls bakom! Oh my god, han försöker döda mig! Han targetar! Jag kommer äta upp er alla! Döda en till zombie. Kan inte vara sant. Vill ni skicka meddelande till någon eller något sånt? Jag kan vänta, jag vill skicka ett meddelande. Vart är du? Okej, kom här i vakten. Kan du skicka ett meddelande till Snurre där det står att jag tänker på honom? Tack. Jag tänker på dig. Snurre. Alltså Max. Ja. Vi måste hitta våran. Det är så kommer är... du här nere. Nej. Vart? Läs. Jag kommer och hur det kör. Vart är Olof? Oj, skiftstabbare. Okej, jag har en. Håller på där. Du spanar zombies. Så. Ja, det kan jag. Varsågod. Du vill kolla. Jag har en person som heter Snazer. Jag måste tillbaka alltså. Hörrni. Är det någon här som hör mig? Jag måste ta mig tillbaka till min kompis. Okej, det är rakt dit jag ska få fram mig. Det är rakt dit vi ska. Okej, klara, börja, kör! Spring! Det kommer zombies där.
så so I guess att vi förlorar. Men alltså kolla, Martin, jag lämnar på det. Det är inte så bra. Är det inte bra? What? Okej, okay. Han dog. Okej, okay, bra. Hej då! Okej. Okay. Jag kommer! Vakten! Hej, fick du mitt meddelande? Ja! Du fick mitt meddelande! Jag saknar dig med! Jag saknar dig jätteviktigt! Jag har så mycket kanske jag dödat hur många som helst! Jag har dödat hur många zombies som helst! Du kanske dör snart! Nej! Jag har förlorat halva mitt HP här! Ja, jag ska bara gå och döda stämsel. Ja. Tjena. Tjena. Jag har varit på värsta äventyret alltså. Ja, jag förstår det. Jag har faktiskt singlat ur! Oh my god! Du fick mitt meddelande. Ja. Jag var på andra sidan mappen när jag skrev det där. Jag tänker på dig, det är kaos här. På vägen tillbaks hit var kaos. Jag sprang förbi till fan 20 zombies. Jag såg att alla Nidgeek-spelarna dödade hur många som helst i chatten. Det var verkligen kaos. Men nu är du här. I trygga händer hos mig. Du den där kom hit och flög så satte du ut zombies här inne. Är du redo? Det är ingenting att säga här, men jag tror inte. De kanske kommer hit faktiskt. Nu raider de oss alltså. Okej, vi får inte skjuta för tidigt. Alltså, de försöker ta oss in här alltså. De har inte det skills. Jag älskar vårt försvar här ändå. Det är bara att stå här och slå, de kan inte göra det. Jag ber om du nog kommer dit igen och sätter in zombies. Zombies? Kan alla som är zombies komma till kranen? Kranen. No. Där, fuck där har det här! Nej, nej, nej! Gärna få ta ut. We stand our ground, alltså. Nej, nej, nej. Nej, we stand our ground. Fan. Kom du bara, Elias. Din dansk jävel. Nu ska era. Akta Rose. Alla zombies, kom hit. Det är lite folk här. Nej, det är ingen här. Kom hit, vet jag. Du hittar bara på. Jag ser allt. Kan inte jag ta sälja block? Hallå, vakten. Tjena, tjena. Hej, hej. Emil har kommit med meddelande. Det där är middagen. Vad fan? Nej! De ska dö. Nej! Vakten, vakten. Varför ska vi döda dig? Ni kan inte döda oss. Vakten. Shit, jag bounty på mig. Ja. Jag dör för dig. Ja, jag dör också för mig. Blir man människa om man dödar någon med bounty? Så vi slår bara här hela tiden. Ja. Slå här hela tiden. Nu ska vi ta dig. Slå han. Åh, aj! Du slår mig. Elias, du kan ju slå mig sådär. Det är så många. Slå! Slå! Vakten! Vakten, vad är dina bort sista ord? Vakten protect you! Oh, truten! Gå härifrån! Det är så mycket folk här! Hjälp! Hjälp! Nej, jag vill inte ligga också! Hjälp! Ta den här jävla! Alla vanliga människor kommer rädda oss! Slakta alla zombies! Det finns inga vanliga människor kvar här ute, du! Ja, nej. Om man är haskig... Välkommen, Lilsune! Åh! Skydda vakten! Näppa! Tusse! Vi ställer oss på varandra och skapar ett tåg! Ja! Vakten, om du gör en karavan av folk på så dödar vi dig! Dish! Alltså, det här kommer inte gå i oändlighet, alltså. Alltså, hur många är det? Jag sa ju att det här var en dålig idé, vakten! Kom an då, jag kan ta 100 av er! Alltså, du har lagt in halva Sverige på sig. Han skriver en bok, tror jag. Då listat ut man dashar upp nu. Vänta, oj! Varför fick vi köpa upp den? Zombie disguise! Hörrni. Ja, jag är med. Ska jag göra det? Ja. Jag gör det, vakten. Gör det. Jag ser absolut inte vad du är. Alltså, nej, vad? Du, ja! Det där funkade inte överhuvudtaget. Vad fan var det där? Så, vad hände egentligen? Zombie-disguisen gjorde så att man såg ut som en zombie. Vilket jag tänkte använda för att fly. Men eftersom att jag hade en bounty på mig så var det ett glow på min karaktär som alla kunde se. Det blev lite fail. Men jag kämpade på bra. Grymt roligt event, Uno och Olof. Varför ler du, vakten? Kom inte hit! Borde inte ha mått död? Jag är död, jag är stendöd, ser du väl? Ja, ah, kör! Åh, du står här med en pil i huvudet! Alltså, jag borde du stod där uppe! Jag var där uppe. Alltså, för mig så...